God morgon, varmt välkomna till Stockholm och stora aktiedagen. Vi ska nu få lyssna på Niklas Stenberg från Adtech. Mitt namn är Johan Krona, jag är moderator här idag och ska också se till att ta hand om frågor från er publiken. Så skicka gärna in frågor via sms eller Youtubes chattfunktion, så tar vi med dem på, till frågestunden här med Niklas. Men nu lämnar jag över till dig Niklas, senare din. Tack så mycket. Och god morgon allihop, denna kalla alla morgonstund. Särskilt ni som har tagit er hit. Ja, då ska jag prata om adtech eh, ungefär i 20 minuter. Eh, och... Eh, Adtech är ju idag ett bolag som är noterat på OMX Large Cap-listan. Består av ett stort antal små nischade teknikbolag i ett tjugotal länder. Som allihop håller på med någon form av tekniklösning inom en stor variation av industrier och infrastruktur. Och vi har ett tydligt commitment också, både mot oss själva och mot marknaden, att jobba med, med en, en tydlig hållbarhetsprofil. Omsätter lite drygt 11 miljarder i dag. Addtech har ju funnits i år, 20 år som självständigt börsbolag, men har ju en betydligt längre historia än så, faktiskt hela vägen tillbaka i början av 1900-talet. Berman och Beving var en typisk småspararaktie små, små innan uppdelningen då, 2001, då Berman och Beving hade vuxit till ett väldigt stort konglomerat. Så det var då man delade upp det i, i tre olika delar och Adtech blev då en del. Så Berman och Beving börsnoterades 1976 och sedan dess har vi hela tiden arbeta med samma typ av affärsmodell. Och det som nu har blivit så otroligt populärt, som kallas i folkmun för serieförvärvare, så tycker jag i alla fall, ja, man skulle kunna säga att Adtech var först med att introducera den typen av affärsmodell. Därför att står för, är det mest, så att säga, kärnbärman och beving från den, från den tiden. Så det finns långa anor och också en historik av att dela ut nya börsbolag. Det senaste var ju Adlife då, 2016, som också har blivit en, en, en stor succé. Tittar man på Adtech då och vår affärsmodell, våra bolags affärsmodell, så kan man summera det hela med som att det är business to business-tech, det är vad vi håller på med, men sen inom enormt många olika typer av branscher. Och det om man tittar på hela vår leverans är ungefär en tredjedel av det vi säljer är egna produkter. En tredjedel är kundmodifierade lösningar, alltså någon form av teknisk kundanpassning. Och en tredjedel är handelsprodukter som vi bygger på ett stort antal avancerade teknikkomponenter där vi har långa relationer med leverantörer över hela världen. Och för oss är det viktigt att ha en mix. Vi förflyttar oss mer och mer mot egna produkter. Det gör vi både genom förvärv men också genom att förflytta våra befintliga bolag. Så att en organisk förflyttning. För tio år sedan var ungefär 75 procent av Adtex försäljning var handelsprodukter och nu är det som sagt ungefär en tredjedel. Vi kommer behålla en mix, därför att det är en bra flexibilitet, både mot våra kunder, men också för oss internt. Men som sagt, en, en tydlig förflyttning mot, mot mer egna produkter. Jag sa att vi säljer mot de allra flesta kundsegment. Här ser ni en bild som summerar just var är det vi säljer, och några exempelkunder till höger. Och vad den här bilden visar främst, är ju att det är en väldigt väl diversifierad bild. Ungefär hälften av försäljningen går till OEM-industrin. 25 procent är industriell eftermarknad, 25 procent infrastruktur. Så om vi tar infrastruktur så är det exempelvis det som är inom vårt största kundsegment energisektorn så handlar det väldigt mycket just nu om att bygga ut elnäten runt om i Norden. Det är en viktig drivkraft för det segmentet. Och där har vi en väldigt stark position. I övrigt, som sagt, vad den här bilden säger är att vi har vuxit oss starka inom i princip alla industriella marknadssegment. Och i det ligger ju en väldigt bra, en bra hedge, så att säga, därför att olika marknader, olika cykler, olika utmaningar, och här kan vi hitta en, en, en väldigt bra balans. Vi avslutade ju vårt förra kvartal, vi har brutit räkenskapsår, så första april till sista mars, så sista september hade vi vårt andra kvartal. Och det var ju såklart en, en spänd förväntan av hela marknaden, med tanke på, på vad som händer i, i den omvärld vi alla lever i. Vi hade ett väldigt starkt kvartal, 20 procent ökning på var varav hälften förvärv och hälften organisk tillväxt. Och det var drivet primärt av en väldigt, väldigt stark efterfrågan. Det läser ni säkert i, i, i dagspressen mycket om det, att det är en otroligt tydlig återhämtning i, i industrin framför allt. Och där har ju vi bra positioner och lyckats utveckla oss på ett väldigt, väldigt bra sätt. Också en stark eh, re, tillväxt eh, med, med starka marginaler. Och det är ju drivet framförallt av den här kraftiga eh, marknadsefterfrågan. Med att kostnadsbasen inte riktigt har kommit i kapp, Det vill säga, mässor och resor och sånt där är ju fortfarande på en relativt låg aktivitet. Eh, men men eh, kundefterfrågan är stark. Eh, vad man, vad jag också, det här är ju bilder från vårt andra kvartal som sagt. Eh, det man kan lägga till förutom det jag nämnde eh, nyss är om man tittar framåt. Då. Eh, nu pratar vi framför allt såklart om det som har hänt, men, eh, men, men om man ska göra någon form av utblick så handlar det oerhört mycket såklart om vart kommer efterfrågan ta vägen? Eh, kommer det fortsätta starkt uppåt eller kommer det jämna ut sig? Och det är klart att i takt med att de globala värdekedjorna, och, och försörjningskedjorna, och, och containrar och, och allt vad det handlar om, eh, kommer tillbaka till någon form av balans, så kommer det också bli en balans i, eh, i efterfrågan, och så kommer ju kostnaderna att, att öka upp i, i, i takt med det. Eh, men det, det är ett, ett väldigt starkt eh, läge, generellt sett får man säga. Eh, jag pratade om hållbarhet i början. Vi gjorde om vår vision i våras. Och det är två saker vi vill markera med vår nya vision. Det ena är från handel till lösningar. Jag var inne på det förut. Vi har gjort en tydlig förflyttning. Det är ett lösningsorienterat adtech som vi ser idag. Och det andra är just det här att vi vill vara en katalysator för en hållbar tillväxt. Vi är ju ofta en väldigt viktig partner till våra kunder i olika industrier. De drivs ju också oerhört mycket nu av, av den hållbara omställningen. Och här ska vi vara en, en väldigt tydlig partner. Vår strategi för Adtech kan delas in i de här delarna. Det är att hitta marknadsledande positioner. Vi jagar inte volymer. När vi gör förvärv så söker vi bolag som har starka positioner i utvalda nischer, där vi kan erbjuda ett tydligt mervärde. Och det är inte alltid lätt att tacka nej till stora volymer. Det är trevligt med stor volym, men vi fokuserar som sagt alltid på resultattillväxten. Det andra är förvärv. Vi har varit väldigt framgångsrika genom åren med att göra förvärv. Och det handlar om att vi vet, vi vet vad vi letar efter. Och vi förvärvar bara bolag som vi verkligen förstår oss på. Och sen operativ rörlighet. Vi är ju en evig ägare. Vi säljer inte bolag, det ingår inte i vår strategi. Utan vi förvärvar för ett evigt ägande. Däremot så jobbar vi oerhört aktivt med bolagen och det är det vi kallar för en, en operativ rörlighet. Finansiella mål är väldigt populärt att ha många avancerade mål som man ändrar var och vartannat år. Vi tror inte på det utan vi tror på att ha väldigt enkla finansiella mål som alla förstår sig på. Aktiemarknad, vi är ledning, styrelse och inte minst vår, vår personal runt om i bolagen. Så vi jobbar med två, två finansiella mål, kan man säga. Och det ena är resultattillväxt. Jag var inne på det förut. Volym är inte det som driver varken Addtech eller vår kursutveckling, utan det är resultattillväxten. Och den ska vara över 15 procent i genomsnitt, över en cykel så att säga, per år. Vilket i praktiken innebär en fördubbling vart femte år. Och det ska komma hälften via förvärv och hälften via organisk tillväxt. Det andra är R genom RK som är vårt superkapacitetsmått för lönsamhet och kassaflödesgenerering om man vill så. Vi förvärvar ju våra... Vi gör ju vår förvärvstillväxt genom att vara duktiga på att generera eget kassaflöde. För att på så sätt också hålla nere skuldsättningen. Så att, att jobba väldigt aktivt med, med vårt rörelsekapital, det är det sättet som vi får till ett bra kassaflöde. Och på så sätt kan vi fortsätta förvärva. Så kan, enkelt uttryckt är det så maskineriet fungerar. Så att, att hela tiden optimera rörelsekapitalet i relation till vår vinst, är en nyckelfaktor. Och har det här fungerat? Ja, vi kan konstatera, än så länge har det fungerat utmärkt. Vi har haft en genomsnittlig vinsttillväxt på 18 procent senaste 20 åren. Så till och med bättre än våra högt satta mål med 15 procent. Så vi har mer än fördubblat eh, Antex resultat eh, vart, vart femte år sedan 2001. Eh, så modellen eh, fungerar uppenbarligen. Och eh, marknaden har ju också uppskattat eh, det vi har gjort. Eh, vår, vinst, vår aktieutveckling har ju under många, många år följt resultattillväxten. Det är så vi alltid har sagt att får vi till en resultattillväxt, även framåt, så kommer, kommer aktiemarknaden att uppskatta det vi gör. Och sista åren har det också skett en, en uppvärdering, inte bara av Addtech, utan också av, av sektorn som sådan. Så vi har haft en fantastisk utveckling på aktien, med genomsnitt 22 procent då, sedan 2001. Kort om våra ägare. Vi har en, en, en bra spridning, men vi har en, en stark bas i två familjer. Så har det egentligen varit under alla år under Bergman och Bevings tider också sedan 76, att det är, det är ett par familjer som sitter på röststarka aktier. Och vad är poängen med det? Ja, det skapar en enorm stabilitet, både för er som aktieägare, men också för oss i ledningen. Att säkerställa att vi alltid har kvar roten i vår, i, i vår kultur. Och sen har det varit ett, ett kraftigt ökande intresse för institutioner, utanför landets gränser, på sista två, tre åren. Men vi har vår bas, i, i som ni ser på vänstra sidan kapitalet, i, i svenska stabila fonder. Kultur slår strategi. Jag tror att det var Henry Ford, hörde här som, som myntade det uttrycket någon gång. Eh, och, och, och det stämmer väldigt, väldigt väl eh, på Altec. Vi vårnar starkt om vår kultur. Så även om vi växer, blir större internationellt, och vi blir ett större, och större bolag, så är det oerhört viktigt att vi håller kvar vid våra kärnvärden. Att inte komplicera saker och ting, se till att ansvaret ligger så nära marknaden som möjligt. så att Det decentraliserade ansvaret är alltid nyc nyckelfaktorn. Det är också så vi klarar oss igenom kriser. Om vi, om vi tar nu senast med, med covid, när vi gick in i covid, att vi lyckas hantera dem i den situationen så otroligt bra, det är tack vare att vi låter våra bolag fatta beslut som är lämpliga för sin respektive marknad och, eh, och situation. Och här ser ni en bild då på alla våra dotterbolag. De agerar ju under eget varumärke, eh, beroende på vad de har för, för marknadssituation. Så här är alla våra dotterbolag eh, med sina respektive loggor. Adtecs eh, mål, förutom självklart att, att följa upp på de finansiella målen, och så som jag pratade om förut, så handlar det oerhört mycket om att göra livet så enkelt som möjligt för de här entreprenörsbolagen. Att utnyttja eh, storskaligheten i Adtech eh, utan att för den saken skulle eh, komplicera och börja toppstyra. Ett väldigt bra exempel på det är vår affärsskola, som vi har haft sedan början på 80-talet. Där idag ungefär 500 medarbetare runt om i världen går olika kurser inom vår affärsskola. Det är också ett fantastiskt sätt för oss att knyta ihop nätverket. Folk som går den här kurs, de här kurserna får träffa varandra och lära känna varandra. Så det är så jag ser väldigt mycket på Altex roll. Det är att, att göra det så enkelt som möjligt för, för bolagen, genom att kunna bidra på olika sätt. Förvärvsmodellen eh, har, har också fungerat väldigt väl. Eh, att ha vår tillväxt innebär att vi ska i princip förvärva en topline-tillväxt på runt 10 procent per år. Och, och det är vad vi har gjort eh, under alla år. Och jag tycker att möjligheterna framåt ser, ser riktigt, riktigt bra ut också. Vi växer internationellt och det är både genom organiskt, våra egna produkter säljer vi globalt i en större, allt större utsträckning. Men också såklart förvärv. Vi har växlat upp våra aktiviteter, för att också kunna ta vår skalbara modell utanför Norden. Det finns familjeägda bolag runt om i hela världen, som sitter i samma typ av situation som nordiska ägare. Och vår modell fungerar alldeles utmärkt även där. Vi har en ny organisation från 1 oktober. Och det här är egentligen ingen dramatik. Vi gör omorganisationer då och då. Vi säkerställer att alla våra 140 bolag, är klustrade på ett, ett optimalt sätt för att få bästa möjliga utveckling. Så från och med 1 oktober är det de här fem affärsområdena som gäller. Och alla affärsområden som ni ser längst ner i bild, där har vi lite exempel på, på growth drivers, alltså vad är är som som kommer driva utvecklingen utvecklingen för för de här de och här ser man också att det finns en väldigt, väldigt tydlig koppling till, till hållbarhetsutvecklingen som vi ser i, i samhället. Så några jättekorta ord om varje affärsområde. Så automation drivs just av det här med smarta fabriker. Automation, vi ser ju en trend till efter Covid om inte annat. Regionalisering även av, av industrier och effektivisering. Så här tillhandahåller vi en stor mängd olika produkter och lösningar för automation. Elektrifiering handlar ju som sagt väldigt mycket om att, att gå ifrån ett fossilsamhälle till ett fossilfritt samhälle. Här har vi exempelvis ett stort antal bolag som jobbar med avancerad batteriteknik. Energy handlar mer om infrastruktur. Ni ser en bild där nere på någonting ni ser när ni åker förbi på vägarna. Som sagt, utbyggnaden av vårt, vårt elsystem är ju den stora frågan. Ska vi lyckas elektrifiera samhället så måste vi också bygga ut elnätet. Och där har vi en väldigt, väldigt stark position. Industrial Solutions, här jobbar vi mycket både med, med in, inom skog, spännande sektor, vi har en virkestork där uppe till höger, ett bolag vi köpte för ett par år sedan. Men vi har ett stort antal bolag som jobbar där. Ergonomi inom fordonsmarknaden, också en tillväxtmarknad. Och sen har vi det här med återvinning, att hitta olika sätt att återvinna material och bli mer effektiva i industriprocesser. Och apropå processindustrin, att, att hantera, mäta, reglera och begränsa emissioner, både, både landbaserat och, och ute till havs, är ett, vårt, vårt sista affärsområdesfokus. Hållbarhet. Vi har ju självklart satt hållbarhetsmål i linje med Parisavtalet till 2030. Vi jobbar aktivt med att utveckla oss åt det hållet. Och återigen, vi driver den här frågan som alla andra frågor på Addtech. Det är utifrån affären. Det är någonting vi har lärt oss under alla de åren, så där det finns en affärsmöjlighet, en affärspotential, där sker det också en, en, en kraftig utveckling. Och jag är helt övertygad om att ska vi och hela samhället lyckas med en hållbar omställning, så måste det komma utifrån ett, ett grundläggande affärsperspektiv. Min sista bild då, för att summera det jag har sagt här under knappt 20 minuter. Adtech har en väldigt stark kultur, fokus på entreprenörskap. Vi har visat att modellen är skalbar, det vill säga både på olika marknadscement men också på olika geografier. Vi har vår spridning, vi har en inarbetad förvärvsmodell, som, som rullar på, på ett väldigt bra sätt. Vi har visat att vi kan växa vinsten mer än det dubbla vart femte år, och jobbar oerhört mycket med kassaflödet, för att hålla nere trycket på balansräkningen. Kan vi få till den här tillväxten genom egengenererat kassaflöde, så är det ju fantastiskt. Och hållbarhet, som sagt, är, är väl integrerad i. I, i vår profil. Snyggt jobbat. Tack. Stort tack för en jättebra presentation. Tack. Fantastiskt fint företag som ni har byggt upp och utvecklar. Jätteroligt för att få lyssna på. Ja, tack. Eh, men vi går tillbaka lite till det du pratade om, det här med eh, det, den typ av bolag som ni är, med serieförvärvare. Ni är inte ensamma om det längre på, i den noterade miljön. Vilka skulle du säga är liksom, konkurrenter eller snarare lika bolag som, som ni stöter på där ute? Nej, men det är ju som du säger, som jag var inne på, det är just det här med serieförvärv, vilket för övrigt är ett, ett begrepp som jag inte i, i, tycker är jättebra. För att det låter ju, för mig låter det som bolag som bara, bara köper in bolag, vad som helst. Vi har ju en oerhört genomtänkt strategi, eh, som, som jag har försökt beskriva här. Då. Eh, så att man kan säga så här, det finns ju många eh, precis som du är inne på, många som har startat upp nu, tar den här idén, den här modellen, och, och, och drar den till olika spetsar, om jag uttrycker mig så. För mig är det, jag tittar ju mest på de, de traditionella aktörerna, de som, precis som vi har varit med, varit med under många, många år. Det är ju de jag pratar och tittar mest på. Och när, man, när ni är ute och träffar bolag som ni skulle vilja förvärva, vad skulle du säga är det som sticker ut, som ni, som ni lägger extra tryck på? Är det speciella med då? Jo, men det är ju framförallt alltså, dels vår historik. Det kan tyckas vara en ganska enkel affärsmodell. Att, att vara slimmade i toppen och, och förvärva massa bolag. Särskilt när marknaden ser ut som det gör. Det finns enormt mycket kapital och så vidare. Men att, att få till en sån här stabil position. Och just att, att kunna med trygghet säga till ett familjeföretag. Vi, vi har köpt 150 bolag sedan början på 2000-talet. Vi... vi det är ju en sak vi trycker på, men sen skulle jag säga framför allt det här Vi förvärvar bolag som passar in i våra respektive kluster. Så att om du säljer ditt familjeföretag inom till exempel ett batteriföretag, då kommer in en batterigrupp med bolag som har samma typ av produkter, samma typ av utmaningar. Så att, är det det man söker som säljare, och säkerställa att man kommer in i rätt miljö, det är ju ett argument. För och vad oss. brukar de bolagen, som ni förvärvar, vara i för, du nämnde familjeföretag? Är det den typiska, ja, det, bolaget som ni köper? Ja, det skulle jag säga. Det är ju primärt. Vi, vi förvärvar ju väletablerade, lönsamma bolag. Det är ju inte så mycket, så mycket startups eller sådär. Det, det är inte vår modell, utan det ska vara, det, det ska vara lönsamma, stabila bolag och det är det ju allt som oftast, är det ju, familjeföretag och ett generationsskifte, men det behöver inte vara det. Och vill jag vill utveckla lite grann hur ni jobbar med, när ni, ni sen har förvärvat de här bolagen, eller de bolag som ni har nu som dotterbolag, hur liksom leder ni och organiserar dem? Hur fungerar samspelet mellan Adtech och de här dotterbolagen? Mm. Nej, men det är ju som jag var inne på, det är ju, basen är det decentraliserade ansvaret. Så att det är ju snarare så att när man träffar ett bolag som har sålt och så träffas man ett år senare och diskuterar, så jag, Ja, ni sa att det skulle, vi skulle få jobba på som vi... Vi trodde väl inte riktigt på det, men det var ju verkligen så. Nej, men så att i, i, i väldigt stor utsträckning så låter vi bolagen operera själva. Den stora saken vi gör från början är såklart rapporteringen, att integrera. Vi måste få in så att säga siffrorna i vår ja. modell. Men när det gäller det operativa dagliga arbetet så, så jobbar ju bolagen på i väldigt stor utsträckning. Sen, sen, Precis den här bilden jag har när alla våra bolag och vi i mitten så att säga. Vårt uppdrag är att öppna upp nätverket, förklara för det här nya bolaget. Nu kommer det in här, här finns ett gäng bolag du kan prata med. Här har vi en affärsskola, här kan du göra det och så vidare. Så att det där brukar gå lite stegvis. Men... Och jobbar ni med representation Eller vad är gränssnittet mellan er och datorbolagen? Absolut, vi tillsätter ju en styrelse. där, där och i, i i princip uteslutande av alla fall när vi förvärvar så är ju entreprenörerna och vdn kvar. Det är ju snarare så att vi tackar oftast nej till förvärv när vdn säger att nej, men jag kommer sluta nu. Mm. Det blir för stor, för stor risk för oss. Eh, eh, men vi tillsätter en styrelse och det är, där, det är ju governance-modellen ja. kan man ja. säga. Ja. Superbra. Och... Eh, Sen var du inne på det här med tillväxten, hur ni kan skapa den, dels såklart genom förvärven, men på den organiska sidan, vad kan ni göra där för att stötta dotterbolagen och liksom se till att de också växer sin mm. affär? Mm. Ja, men, och tittar man på vår historiska utveckling, så, så, så det jag är mest stolt över är att vi har lyckats få till en väldigt bra organisk tillväxt. Förvärv är lite tillspetsat, det, det, det kan vem som helst göra. Men att få till en organisk tillväxt, det är ju ett bevis för att vi faktiskt gör någonting som utvecklar bolagen. Över tid tycker jag det är ett viktigt viktig sätt att värdera om det fungerar. Eh, nej men det vi gör det är ju såklart genom styrelsen, eftersom vi köper bolag som vi kan. Vi tillsätter ju folk i styrelserna som kommer från den här marknaden. Så att det finns ju en förstås en historik för marknaden och ett nätverk som vi kan hjälpa till att öppna upp. Det kan vara kunder, det kan vara nya leverantörer, men också tas ut på nya marknader. Vi köper ju ofta bolag som har egna produkter då till exempel, där vi ju kan hjälpa dem att komma ut på en helt ny typ av marknad genom att sälja till exempel genom våra egna bolag. Hur mycket tillåter ni de här bolagen att liksom göra investeringar för att ta sig ut? För det låter ju ändå som att det är någonting som kostar. Och samtidigt vill ni att de ska vara lönsamma, för det bygger ju liksom er affärsmodell på att mm. alla dotterbolagen är lönsamma. Hur långt kan de sträcka liksom sina investeringsinitiativ? Mm. Ja, ja men det där, och det där är ju en jättebra fråga och också såklart en evig balansgång. Okay. Eh, så det finns inget enkelt svar okay. på det. Det bygger egentligen på, finns det en affärsmodell? För ja. Vi bygger ju på entreprenörsbolag. Vi måste värna om entreprenörskapet. Skulle vi börja liksom säga nej till det för att kortsiktigt trycka upp på lönsamhet, då tappar vi liksom själen. Så att, det enkla svaret är att kommer ett bolag till oss och säger att ja, men om vi får göra det här, då kan vi lyckas med det här, då försöker vi allt som oftast då till, till mötesgård. Men det, det är klart, det bygger på att ha någon form av vettig plan för ja, det. Ja, såklart. Jaha, men jättebra. Nu har vi fått en, en tittarfråga här, jätteroligt. Då undrar man, så här, vad ser du som den största risken man ska hålla koll på för Adtech 2022? Eh, Ja, alltså det blir ju ett, kanske ett tråkigt men, men självklart eh, svar. Det är, ju, det är ju konjunkturen och vad händer nu med spridningen av nya virus mm. och eh, komponentbristsituationen, som är en helt unik situation. Mm. Vem jag än pratar om, som har varit med betydligt längre än mig, mm. säger att det här har jag aldrig någonsin varit med om. Det, det är svårt att veta vart kommer det här ta vägen. Jag skulle säga att det mest troliga scenariot, och nu är jag ju optimist i, i, i alla lägen, så att säga, men det är att det här kommer, flödet kommer jämna ut sig. Det, det kommer gradvis bli bättre. Eh, och, och, och då kommer också att, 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 att obalanser att komma tillbaka på plats. Så att förutsatt det eh, så ser jag inga stora risker, varken på kort eller lång sikt. Och hur har era bolag hanterat den här eh, nya tillvaron med de leveranskedjorna som inte funkar som de brukar. Så. Ja, men på ett helt, helt eh, fantastiskt bra sätt. Och det såg ni om inte annat i vår senaste kvartalsrapport. Det var ju liksom beviset på något sätt att vi har hanterat det. Och det är ju återigen tillbaka i till kulturen. Ja. Det är, låter vi bolag fatta beslut nära sin marknad, nära sina kunder, nära sina leverantörer, då går det att få till det. Det var som en VD i ett av våra bolag sa till mig att det är inte det att det inte finns komponenter i världen, men du måste skrika högt för att få hem dem. <går> okay. Och jag tyckte det var ganska... Det var en av hemligheterna att få tag på grejer då, att man måste ligga på? Exakt. Mm. Bra. Okej, okay. och jag tar en sista fråga här. Vi ska alldeles strax runda av. Men, men också nu med, med liksom inflationen som man ser mycket rubriker om och ökade priser. Hur Är ni påverkade av det? Kan ni överföra en del av kostnaderna på era kunder? Kan du säga mm. något om det? Ja, absolut. Jo, men, och det, det är en annan viktig aspekt i för att visa på styrkan i positionen man har. Har man ingen pricing power överhuvudtaget, då kommer det synas direkt i lönsamheten. Men återigen, tillbaka till vårt senaste kvartal, vi visar att vi har varit duktiga på att hålla uppe prisbilden. Så att, och det skiljer sig självklart mellan våra olika bolag, men totalt sett så har det varit en väldigt bra utveckling på den. Supersnyggt. Grattis till bra utveckling så här långt. Stort lycka till. Tack vi tackar så mycket Niklas. Ska vi göra klart för